Helgen är över och det är också vapenvilan i det scenario som utspelats med flagg den senaste tiden. Även fast det finns mer än ett huvud här som fortfarande gör ont efter helgen, så får vi helt enkelt ta lite kaffe och huvudverksamhet på det och sätta igång med att jobba. Efter vapenvilan så har Red Fever fått tillbaka sina midshot-ion och konstitution, vilket innebär ett ökat lufthot för del. Även fast jag personligen inte kommer sakna de där förbannade midshot-3-flogger som gav oss sådana problem för mig. Det här innebär också att eftersom lufthot mer kvalificerat så kommer vi få tillbaka våra igelplan i en mer offensiv roll. Även vi Viggenplan kommer att flyga i en mer offensiv roll. Vi kommer att anfalla fiendens flygfält, framförallt administrationsbyggnader och radarbyggnader, med bombkapsel 90. Jag visste att vi hade plockat med oss några för fällning, men vad jag inte visste var att vi faktiskt fällde dem som en del av den här övningen, vilket ser mycket fram emot. Bombkapsel 90 är ett mycket potent vapen, dessutom ett som är betydligt enklare att använda än de bomber som vi har använt av hittills. Dessutom så skadar det inte att visa våra kapaciteter för våra allierade. De har varit mycket nyfikna på just bombkapseln. Uppdraget som sådant kommer gå till att vi går in tillsammans med F-16-flygplan. De kommer att anfalla ett mål i närheten, samtidigt som Dodge 2 kommer att anfalla ett flygfält lite längre bort. Målbrytpunkt är fortfarande bryt 5 och de ändrade parametrarna för anfallet, det vill säga med ett bombkapsel, gör att vi kommer flyga in rakt på brytpunkt 4 på medelhög höjd. Alla man till flygplanen. Det är fan med samma visa varje morgon. Trafikstopp. Herregud vad de där planen har. Alltså de är bara iväg. Och här sitter vi och bara relaxar. Nåväl, vi kontaktar 100 och kollar om vi kan starta. Dodge 1-1, request startup. Stänger vi huvuden så ljudet inte påverkar vårt stackars huvud efter. Då ska vi slå på syrgas. Allt OK hittills. Navigering. Vi har ett takt 9B5 och 921 för våra bombkapslar. Så där. Det är fortfarande en förbannad trafikstockning där borta, så egentligen bara att vänta. Vänta tills flygplanets egna elektroniska system har kommit igång och kan ta över för markkraften. Dodge 2 står fortfarande där borta. Dodge 1-2 är bredvid mig. Kapseln är på uppvärmning, Anna-Karin. Nåväl, vi kan nog sätta igång. Dodge 1-1, request taxi to runway. Chief, turn off the ground power. Copy. Dodge 1-1, clear to taxi to runway 3. Ground power is now off.
Uppfattat, du hörde det Dodge 1-2. Vi är klara för att taxa. Då vi går rakt på. Håller kort. Uppfattat Dodge 2. Vi kommer efter. Inre kursjustering. Dodge 1 roterar. Ställer upp, ställ. Nu går ner till zon 1. Och påbörjar vår flygning upp mot Valley Corridor. Mindre kursjustering mot brytpunkt 1. Så gör vi när vi ligger i holding pattern, ligger i holding pattern, ligger i holding pattern. Så gör vi när vi ligger i holding pattern, högt över Sally Corridor. Jag var för... ja. Springfield 3, pushing from waypoint 5 at Springfield pushar i alla fall, men det verkar som att vi kommer få ta några varv här i karusellen innan vår del får börja pusha målet. Fasansfullt tråkigt att dra bränsle, men bränslesituationen är inte kritisk just nu. Vi har gott om bränsle. Och förhoppningsvis kommer vi kunna pusha mot utgångspunkt 3 snart. Vi justerar sen lite mer öppet. Dodge 1-1, Magic Bra 257, Fork 110 at 22,000 flanking. Dodge 1-1, Magic Bra 264, Fork 120 at 24,000 flanking. Alltså det finns ju som sagt roligare saker än att ligga i ett holding pad. Dodge, push west. Där fick vi beskedet och som tur är så verkar det som att vi ligger bra till nu. Vi går rakt mot brytpunkt 3, vi hann, behövde inte riktigt börja på en sväng. Vi lägger oss i läge för maxmil mot brytpunkt 3. Flight
flight. Close formation. Han lägger sig lite närmare så att vi minskar vår radarsignatur och lägger vi finns över Mount Irish. Målet, vi är ungefär 30 km ifrån brytpunkt 4. Vi kommer att så mycket som möjligt använda terrängen till vårt förfogande. Och ner på lågan. Vi byter kapten till Erik Karin. Jag säger det gärna. Vi byter till kapten till Erik Karin. Och går fence in så får vi gå till brytpunkt 4. Väl vid målet så kommer vi att avlossa på ungefär 8 km avstånd. Detta för att undvika så mycket av luftvärnet på målet. Springfield 3, defending Sam at Bulls 192 for 12. Vi kommer se till att ligga så lågt som möjligt. Engaging Bandit at Bullseye 039 for 15 at 20,000. Förhoppningsvis så kommer detta hjälpa mot både luftvärn och fientligt flyg i området. Springfield 1, fence in. Bra, Springfield 1 är fenced in och det är mycket bra för oss eftersom Springfield 1 ska hantera luftvärnet. Vi kan bara hoppas att våra F-15-plan ligger kvar i läge för att nedkämpa fientligt flyg. Springfield 3, engaging bandit at bullseye 041 for 15 at 6,000. Håll utkik på kullarna där framme, vi vill inte flyga rakt in i dem. Springfield 2, Springfield 1, in from the east, engaging Sam at balls 192 for 12. 2. Johan, du kan sticka och anfalla efter eget huvud. Ursäktet. Brytpunkt 4 är nu bara några kilometer bort. Jag ser spår från luftvärnsrobotar. Var försiktiga. Zon 3. Ställa motmedel. Dodge 1, fence in. Målet är nu 37 km bort. Springfield 4, in from the northeast, engaging Sam at bullseye 2-2-7-4-8. Mycket bra. Vi går ner till zon 2 förbered för stigning så fort vi nått optimal släppräckvidd för bombkapseln. Jag tror det är Springfield 4 vi ser där framme. Defending Sam at bullseye 192 for 12. Väller mot Bell. Jädlig luftförsvarsbyggnad. Radan på 15. Springfield 2 passing courtside. Jag tror vi har robotar i luften. Jag säger det igen, jag tror vi har robotar i luften. Springfield 4, in from the northeast, engaging Sam at balls 227 for 8. Vi kan flyga lägre. Jag säger det igen, vi kan flyga lägre. Rakt efter de här kullarna så kommer vi köra en pop-up. Det är sagt, vi kör den nu. Vi kör pop-up nu, sen använder vi kullarna för släpp. Springfield 2, in from the east. Bombkapsel i väg, ner på lågan igen. Jag säger det igen, ner på lågan igen. Bara också. Väldigt mycket ner på lågan. Jag skiter i om vi bränner bränsle här. Vi måste
Ja, vi får utgå ifrån att vi fick goda träffar på målet. Jag får bara känning från våra Actfos B6. Ja, vi bränner bränsle som bara fan, men vi har liksom inte mycket till val i frågan här. Springfield 1, SA-15 at Dodge 1. Contact Eric 2, Red Spike, 2 o'clock. Jag har fått att... Dodge 2, running in from east. 2, Red Spike, 2 o'clock. 2, contact target, 10 o'clock, point 1. Nordet. Stanna på lågan. B7. Dodge 1 fence out. Herre jäklar vilken attackrunda det där blev. Dodge 2, bolts away, up to the north. Jag är lite paranoid här nu, jag vet inte vad i helsike vi har nedanför oss eller om det är försvarat. Jag vill gärna, nu när jag inte har farten till mitt förfogande, så vill jag väldigt gärna stiga lite till att vi kommer undan eventuellt luftvärn i området. Det här är väldigt pinsamt, men jag glömde spela in landningen igen. Anledningen till det är för att jag har flugit väldigt mycket med 37 på senaste tiden. Och då har jag liksom alltid en kontinuerlig inspelning. Så ibland så glömmer jag helt enkelt bara att tabba ut och åter... ställa inspelningen, spela in med OBS, vilket innebär att jag kan inte bara titta upp i ena hörnet för att kontrollera huruvida Nvidia Shadowplay spelar in. Något motsvarande finns inte i OBS, men jag får bättre prestanda med OBS och jag kan justera vissa saker bättre med OBS, så det är därför jag använder OBS. Nåväl, tillbaka till in character. Jag ber om ursäkt. Som vi ser här så har vi 37 divisionen, eller rätt sagt en representant från 37 innan han gick med i 37, om vi ser till karaktärens kanon. På väg in mot målet tillsammans med resten av attackvågen. Det är en väldigt stor attackvåg. Vi har Eagle-plan som tar täten, vi har A-10-erna och Viggens i mitten. Och de F-16-plan vi skulle matcha vårt anfall med verkar intressant nog här fortfarande befinna sig i sin vinkel innan kurs. Det här är lite konstigt, men vi får helt enkelt lita på att det skulle vara på det viset. Anledningen till att jag är lite tveksam till det var för att briefingen var väldigt noga med att vi skulle hålla vår push-tid på målet, så att F-16-planen inte skulle misslyckas med. I alla händelser, F-16-planen verkar köra sin push här och F-18-planen befinner sig här. De F-15-plan som ska täcka vår reträtt befinner sig här, så vi ser till att helt enkelt spola fram lite. Här ser vi hur många av F-15-planen faller offer för både luftvärn och fientlig jakt. Det var uppenbarligen vad som hände med majoriteten av vår jakteskort. De plockades helt enkelt ner av en kombination av Su-27, vår luftvärn och annat. Sen så hade vi fiendens markstyrkor här som A-10 ska hantera. Och här så har vi då påbörjat anfallet. Vi har alltså påbörjat anfallet mot en mycket förvarnad fiende. Vi ska sakta in lite. Dodge 2 där blir beskjutna med en av de robotar vi såg.
Sen så skjuter de en robot till där. Vi flyger precis. Vet inte om det där är vårt mål. Jag tror inte att det är det. Vi får se. Jag tror att vårt mål ligger här uppe vid SA-15 South i alla fall. Men harmrobotar är i alla fall på väg dit. Så, och de robotar som skjuts från Red 4 riktas mot hotplanen. Uppenbarligen så betraktas inte vi som någon hot. Men Red 4 har här tagit ut ohyggliga förluster på vår styrka. Precis innan vi ankommer målet så kommer en harm att gå rakt på SA-15. Jag misstänker att vi ligger lite tidigt här. F-15 avfyrar mot MiG-31 här nere. De blir också beskjutna av SAMs men, och jaktrobotar från MiG-31. Slammen fortsätter mot målet. Där går mina kapslar iväg. Jag vet inte hur det gick för mina kapslar. Så det här kommer bli intressant. Vi ska ta en titt här nu. Där går en AGM in mot luftvärnsställningen. Men luftvärnsställningen träffas inte av den. Någonting har gått fel. Våra kapslar. Perfekt spridning av målet. Visserligen plockade de inte luftvärns positionerna, men det var inte poängen heller. Tanken var att våra kapslar skulle nedkämpa befälsstrukturer i området. Så vi fick in en perfekt träff med våra kapslar. Vilket är en enorm lättnad. Jag var orolig när jag exfiltrerade från målet hur det faktiskt skulle gå. F-18-plan ser till att medan vi är på väg rakt in i ytterligare en luftvärnsbubbla så flyger vi The Harms mot SA-15 North där. Så jag kan inte säga annat än att för, även om blå styrka tog tunga förluster så verkar det som att fältet är helt fritt för F-16-planen där borta. Jag ska se om jag inte kan hitta dem i listan här så att vi kan få en närmare titt på Fiora. Här har vi dem. Vi kan spotta fram lite till och där går de in mot samma mål utan att SA-15 har blivit nedkämpad. Men de fäller i alla fall mot själva startbanorna och de bomberna träffar utan några problem. Så vi lyckades också med uppgiften att se till att de F-16-plan som var beroende av vår insats lyckades bra. Således blir det fullgott betyg åt Viggens insats under det här uppdraget.